I veckans podd har Gabriel blivit vän med Lollo och Bernie. Tobias har haft en tjuv i byxan. Metrolog måste vara världens lättaste jobb. Var Tobias och Elisabeth Höglunds relation enbart platonisk? Och till sist listar vi tre kurser vi gärna vill ta i vår. Nu kör vi! I säng med Tobias och Gabriel. Hej allesammans, hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av podden I säng med Tobias och Gabriel. Det är jag som är Gabriel. Och det är jag som är Tobias. Du Tobias, det har hänt något fantastiskt ute i vår värld. Kan du gissa vad som har hänt? Nej, jag kan bara gissa att det har ju börjat mobiliseras i Ukraina och det har ju liksom, de har byggt nya försvarskullar på Gotland och sånt där. Jag vet inte. Det här slår allt. Är det sant? Vad är det som har hänt? Turkiet, detta fantastiska land, har bytt namn. Va? Yes! Turkiet har gått ut och sagt att de ska byta namn. Det är nämligen så att Turkiet på engelska heter ju Turkey. Ja. Och nu är Turkiet så trötta att bli ihopkopplade med en kalkon. Turkey betyder ju kalkon på engelska. Mm. Så nu har de bestämt sig för att de ska byta namn till Turkiet. Turkiet. Alltså T, sån där tyskt Y, R-K-I-Y-E. Turkiet. Jag vet inte exakt hur det ska uttalas, men något sånt. Turkiet. Så att det ska inte kunna förväxlas med då kalkon. Nej. Och det här är seriöst. Det här är, jag trodde först att det var ett aprilskämt, men det här är på riktigt. Och då tänker jag, tror du att andra länder kommer då börja ta efter? Som till exempel Hungary. Det är Hungary. Hungrys. Hangryt. Alltså, ja, precis. Vad ska hända? Ja, nej, men alltså, men vad är det så jäkla jobbigt? Alltså, det finns många saker som betyder andra saker på olika språk. Alltså som man inte byter namn på bara. Så här, det skulle ju... Alltså, det var ju bara den här... Det var någon bil från Toyota Fitta hette den där som inte kom till Sverige. Nej, det känner jag inte till. Jo, det är faktiskt sant. Det var... Hette den Toyota Fitta? Hette ja, den så? Ja, det hette den. Den slog inte i Sverige så tog inte hit den. Det var jättebra. Det spelar ingen roll. Det var jättebra i blötväder. Vi kommer alltid in på det här. Vi kommer alltid in. Allting leder tillbaka till fitta på något sätt. Jag fattar inte vad vi än pratar om. Nu pratar vi om Turkiet och så hamnar vi där i alla fall. Det betyder ju våt ängmark så att, eller alternativt sumpmark. Men alltså men det är ju ett vackert namn. Väldigt fint. Ja. Jag tycker i alla fall att det var väldigt roligt. Och Erdogan då, deras härliga diktator. Det är ju han då som har gått i bräschen för det här. Han kanske tycker det är lite jobbigt då när han träffar massa ledare, världsledare. Och de liksom retar honom för Turkey. Mm. För han är väl den största kalkonen i det landet. Ja, och lite lik. Han har ju det där, vet du, sladdrade dubbelhakan under som är, så här är ju fälldig. Han är väldigt en stor förebild för det här landet. Alltså, han är ju som en deras nationalfågel på något sätt. Underbart. Okej, med de orden tycker jag vi hoppar vidare på Hänt i veckan. Let's do that. Hänt i veckan, hänt i veckan. Jag bara undrar vad har hänt i veckan. Vad gör du Tobias? Var är du? Hur mår du? Vad gör du? Vad är det på mig? Ja, du har precis kommit hem från Åre. Och innan jag berättar om det så ska jag säga att jag har beställt indiskt ikväll. Och förra veckan när jag beställde indiskt hem med det här fantastiska Uber Eats så kom det då fantastisk sås. Här. Jag tror att förra veckan så köpte jag så här chicken tikka masala och så var det en gul sås också till. Och så satt jag som jag brukar göra ibland på kvällen och åt den framför tvn. Och då så rätt som det är när jag ska till att börja äta, då bara rasar den här gula såsen ut över hela mattan. Jag bara, men alltså, vet du, man är så jävla hungrig och man orkar inte ens bara, och så finns det liksom ingen sås kvar. Den är, alltså det är den största gula fläcken någonsin på mattan. Jag tänker, den kommer aldrig gå bort. För liksom, det är bara liksom, det är gnott in sig ordentligt när jag gör fläcken. Jag är bedrövad över det i alla fall, så att det också går en vecka. Samma sak händer ikväll. Alltså exakt samma sak. Alltså fast en ny ful röd fläck. Åh, oh, det var inte
det var inte på samma fläck i alla fall som, utan du fick en ny fläck. Ja, det var en ny fläck blev det. Ja, men alltså, nej. Alltså, hur kan man vara så klumpig? Alltså, jag fattar inte vad jag är så klumpig. Det är någon förbannelse över indisk mat då. Men du vet, nu finns det ju då såna här städprodukter. Du kan ju börja med dina hushållspapper. Kan du inte använda dem då som du hade så gott om förra veckan? Ja, man ska ta bort fläcken. Använd ditt hushållspapper nu och se om du kan få bort det. Och är det så att inte det funkar, så kan du ju faktiskt gå då och googla upp något jättebra annat medel som du säkert hittar i någon affär som är bäst i test för att ta bort fläckar. Ja, precis, ja. Jag köpte faktiskt den där fläckborttagningsmedel, inte Vanish utan ett annat. Det kommer inte, det var någon typ av Ajax typ, den varianten, och spruta på sig och lät ligga och glöta i 5-10 minuter. Inte en skillnad. Alltså det är inte en enda nyans ljusare av gult blev det, kan jag säga. Det var totalt värdelöst. Jag ligger och tagit ett suddgummi för att sudda bort fläcken. Synd. Ja, är det en ny matta det här också? Ja, och dyr, alltså extrem. Alltså det är en persisk matta så här, som jag köpte på en auktion för 350 000. Jättedyr. Jag skojar bara, det är någon IKEA. Det går att byta ut ganska så lindrigt, tänker jag. Men det är ändå väldigt tråkigt. Det är ju, ja, men det där med såser, det är en förbannelse. Men så länge du inte har den i soffan, för det är inte kul. Alltså, nej, det är inte kul. Jag har ställt en kruka på fläcken som inte syns. Det syns bara att den är mitt i rummet, så det är jättekonstigt. Det står lite väldigt malplacerad där. Man får gå runt för att komma till kylskåpet. Liksom. Så att det är inte så strategiskt. Jag kan kladda ner lite mer till, på kanten kanske. Det var lättare att dölja. Liksom. Nu är det mitt i på något sätt. Ja, men så länge som det är mörkt i rummet så ser man inte heller så mycket. Alltså. Men det är på dagtid. Så, nej, då är det som det som är väldigt bara lysande. Det känns verkligen som Ukrainas flagga. Bara. Tyvärr. Men ett tips är ju då i fortsättningen när du ska äta indisk mat är att lägga ut plast på golvet. Ja, det kanske bara har det jämnt. Nej, gör det. Ja. Det jag ska äta. Eller du nystan ska ha middag, så får du klä in hela lägenheten med plast för att det ska försvinna. Det blir dammigt innan gästerna kommer. Ja. Dejan har ju en sägning då att när vi ska äta mat och säger så här, nu sätter jag mig här på golvet precis som en hund, så säger han ibland. Så han vet att han inte ska sitta i soffan när vi äter vissa typ av middagsrätter. Så då sätter han sig, han säger samma som en hund, nu sitter jag på golvet samma som en hund, så säger han. Fint. Okay. Berätta, du är på Kanarieöarna. Du är på Kanarieöarna. Alltså, hur mysigt. Är det där med Linus Wahlgren? Är han här? Ja, de åkte ju över Atlanten i dagarna. Jaha, gjorde de det tv-programmet över Atlanten? Eller? Japp, och jag är lite avundsjuk för Ann Wilson ska också åka över Atlanten. Oj, med honom, med Linus Wahlgren? De två, ja, som en kelissemester ska åka på över Atlanten. Så mysigt och trevligt. Men jag är på Gran Canaria. Men det var jag ju förra veckan också. Men nu så har ju då alla mina körsångare kommit. Eller rättare sagt, de som inte fick corona har kommit. Det var ju så här då att det började droppa av lite folk. Ja, det var nog kanske typ 1,5 vecka sedan. Och sen då, från och med måndags, så liksom typ varje timme så var det en efter en efter en. Så vi har ju då, alltså vi gick ifrån 65 tror jag det var. Nu kom vi ner till 33. Nej, men det är inte klokt alltså. Nej, det är inte klokt. Nej. Så 33 glada körsångare har kommit hit. Och det var ju så här att den här resan skulle jag då göra tillsammans med en sångpedagog som heter Helena Ryd, som också är körledare för One Voice. Och hon skulle också komma hit och så jag skulle köra mina pass och hon skulle köra sina pass. Nej. Då fick ju hon corona också, förstår du. Så att i onsdag så ringde hon och berättade, nej torsdag var det nog, ringde hon och berättade att ja, hon har också fått corona. Så då kom hon ju inte hit då. Så nu har vi kört digitalt med henne. Okay. Och det har ju funkat, men det blir ju inte samma sak. Det blir ju inte
Så ja, nej men alltså förstår du, det är ju inte klokt. Så, men jag kan säga så här, de som är här är jätteglada och vi har jättekul och vi har sjungit och hållit på. Och, men det är ju inte lätt då, för att då gick ju Spanien då in också i fas 4 i sina restriktioner i lördags. Ja. Så att nu är det ju liksom, du vet, vi blir ju förpassade. Nu måste vi vara utomhus, hålla avstånd och ha munskydd samtidigt och sjunga. Men jag såg det nu, jag hade munskydd när ni sjöng. Funkar det? Ja, utomhus. Men varför då? Har det blivit ännu striktare restriktioner? Ja, ja, det, ja, ja, absolut. Så det är bara, du vet, det är no mercy. Det är bara på med munskyddet och sjunga. Men vet du, det funkar faktiskt. Det är väl konstigt ändå vad människan vänjer sig snabbt. Ja. Det var lite konstigt den första kvarten och sen så glömmer man bort att man har det där munskyddet och så sjunger man på liksom. Men jag trodde att Spanien skulle ta bort restriktionerna helt. De klassade ju bara corona som en influensa numera. Det var ju vad jag hörde i alla fall. Det är så mycket hörsägen så man tror att det här är sanning och så är det inte det, tydligen. De restriktionerna har definitivt inte tagits bort på Gran Canaria i alla fall. Nej. Här är det munskydd på överallt. Uh-huh. Så är det. Men solen skiner och vi har det så bra. Så att jag ska inte klaga. Vad underbart, det är fantastiskt. Ja, jag hade en fantastisk dag i förra veckan när jag var hemma i Örebro och skulle filma lite flera danskurser som vi börjar. Jag och min mentor och vän Lena Jonsson i Örebro. Vi gör ju såna digitala danskurser nu igen i och med att restriktionerna blev som de blev. Som började den 3 februari. Och då skulle jag hem och filma det. Och hade filmat en hel dag. Helt fantastiskt. Bara. Alltså, det är så kul att jobba ihop. Men jag har ju känt henne sedan jag var 8 år gammal. Liksom en extra mamma för mig. Och bara få jobba där och dansa runt. Och bara, det är så lätt. Man har någon som har jobbat med så länge som du och jag. Alltså, vi kan ju sitta i timmar och behöver inte ens tänka på att vi ska ha någonting att prata om. Det går, man tar liksom över efter varandra. Så här, för man bara känner varandra så väl. Och vi fick ihop alltihop och kämpa med tekniken och allt. Men det gick ändå så här. Vi hade verkligen gjort allt jobbat. Och så jävla trötta. Och så tänkte mamma och pappa och sov där på natten. Och så skulle jag åka ut hem med tåget klockan 5:58 på morgonen. Så här supertidigt från Hallsberg. Oh shit. Ja, sjukt tidigt. Och jag menar, morgonen är ju inte min starka sida. Jag tycker inte så kul med morgon. Så där. Och då, när jag åkte skulle jag jobba med de här filmerna på tåget. Så jag tog ut simkortet, det här minneskortet, ur kameran och lade den i lilla fickan som man har på jeans. Den här lilla fickan som är i fickan, den lilla fickan. Ja. Den lade jag, den lilla det minneskortet som är ungefär 2 gånger 2 centimeter ungefär. Ja. Och så, så var jag så trött så jag somnade på tåget. Jag fick inte gjort den där minnesgrejen i alla fall i de här filmerna. Det är alltså en dags film på den där kortet liksom. Mm. Kommer hem till Stockholm och då så tänker jag, ska jag ta upp det här kortet då? Då är inte kortet där. Kortet är inte i insen. Jag bara, och den där fickan, alltså man kan ju inte få upp någonting ens om man försöker få upp någonting i den där fickan. Alltså det är så här, alltså den är så tajt, isen är så tajt, alltså det går liksom inte få upp. Jag bara, och jag får sån fruktansvärd panik. Jag bara, alltså jag orkar inte. Alltså, om det här simkortet är borta med allt med materialet på så dör jag. Så jag ska ringa till Lena och bara, du, allt du gjorde igår är borta liksom. Mm. Jag bara, och jag vände upp och ner på lägenheten. Pappa fick åka till Hallsbergs central och gå ut på perrong och titta om det var där i snöyran och titta om det var Hur stor chans att du hittar det i snön? Ja, men alltså, han gjorde det ändå. Han började kolla. Han var på väg och ta bort, för han hade dammsugit efter jag låg så här. Jag hade skitat ner någonstans. Och så tog dammsugaren och letade efter minneskortet i dammsugaren. Där, ja. Jag tar av mig allting och bara, och så ner, jag går ner till liften igen och så går den vägen jag gått upp från taxin. Ja, inget kort. Jag har inte varit inne i sovrummet. Alltså när jag kom hem. Jag var på toaletten innan det hände. Jag kommer in då och är alltså gråtfärdig. Då ligger kortet på sovrumsmattan. I ett rum där jag inte har varit. Jag har inte varit inne, jag är helt säker. Jag har inte varit inne i sovrummet. Där ligger det. På golvet, mitt på. Men hur kan det vara så? Hur kan det vara så? Var det någon som hade då trollat dit? Ja, då? Måste det var det. Brynolf och Ljung, eller vad heter de? Jag har en idé att det kanske var Brynolf och Ljung. Eller så var det att vi har nämligen fått massa inbrottsförsök här, tänkte jag. Så att det var en tjuv här inne.
när jag kom hem. Som gömde sig på någonstans. Och så när jag var ute och letade efter kortet så la han kortet på mattan in i sovrummet. Och skyndade sig ut på bakvägen. Ja, hade han då brytit sig in i den lilla, lilla fickan innanför dina byxor först? Ja, alltså, det är, han är inte den första kan jag säga som har varit där. Kan jag säga, det kan jag säga. Kommer du ihåg den gången när jag var så pilsk att jag skulle ta av mig jeansen när jag skulle ha sex med en kille, att jag bröt av tummen, kommer du ihåg det? Jag skulle dra av byxorna. Ja, jag kommer ihåg. Och nu jäklar. Och nu ska jag hända bara. Och så bryts tumjäveln av. Och han bara, vad äntligen ska jag få till. Vad gör du? Ingenting. Och det gjorde så jävla ont. Och så fortsatte jag bara med bruten tum. Oh my god. Men vad skönt att du hittade det där kortet till slut. Ja, men förstår. Vilken lättnad alltså. Mm. Så fruktansvärt skönt. Vad hade hänt om det hade suttit kvar i kameran då? Det kanske inte var din kamera? Eller? Det var min kamera. Och jag bannade mig själv. Och varför sparar jag inte ner allt i material direkt på datorn och kör på två ställen? Måste. Backup. Alltså det är viktigaste med minneskorten. De är så små och ynkliga. Så de skjuter att det försvinner liksom. Ja. Och jag vill bara säga att en olycka kommer sällan ensam. För sen på Arlanda, lite senare på dagen, så skulle jag gå in på Pontus by the Air, på den där loungen. Ja, och då så... Ja, just det. Ja, då är mitt kortet borta. Jag får inte komma in på loungen. Alltså, för då är kortet borta. Jag har fortfarande hittat... Jag måste, det kanske också ligger på sovrummet. Jag ska kolla nu om det ligger där kanske. På scen. Ja. Det här är så intressant. För att det här är ju verkligen någonting som du och Dejan har gemensamt. Dejan skulle åka till Paris nu då. Han skulle åka dit med en kompis som fyllde år. Och så skulle de ha en Paris weekend. Och sen då var han ute och åkte Voi här om kvällen. Och när han kom hem så ser han att det börjar pluppa upp i telefonen så här: 150 kronor från 7-Eleven, 350 kronor från någon McDonald's. Och han bara, vad är det som händer? Då är det någon då som har tagit hans kort och börjar då gå loss i Stockholm City med hans kort. Mm. Och då frågade jag, var hade du kortet någonstans? Ja, jag hade det i fickan. Så att det hade jag alltså åkt ut då när han var på Vojen. Och då hade det här kortet försvunnit. Och sen så hade han inget annat kort, utan det här är det kortet han har. Och han skulle åka till Paris. Och han hann inte få något nytt kort innan han åkte till Paris. Nej. Så att han fick ju då liksom, och det finns ju inte Swish i Paris liksom, så att han fick ju då liksom swisha över pengar till sin kompis som sen fick ta ut cash till honom. Det var ju liksom så här förmyndarskap har han levt i nu på Paris weekend. Pappa, kan jag få lite pengar till? och det är så typ, jag har sagt det till honom, men snälla, det är att ha inte kreditkortet i fickan. Varför har det gång på gång i fickan? Jag har gett dig en plånbok, använd den. Jag skulle ju önska... Vad är problemet? Jag skulle önska att jag kunde säga såhär, ja Dejan, gud vad korkad du är. Alltså, men jag känner igen det lite för väl. Alltså, det är inte så att jag går runt verkligen och stolterar med min stora börs och har alla korten samlade på ett och samma ställe. Det är verkligen inte så. Alltså, jag ska inte ropa hej alltså. Eller ropa... Nej, men det är det jag menar, att ni är väldigt lika. Jag tänker bara, när det har hänt en gång, varför gör man det igen? Jag förstår inte den... Jag får inte ihop det. Har det hänt en gång? Gör man inte allt då för att försöka undvika att det ska hända igen? Jo, det gör man. Men det är ju inte första gången vi pratar om det här i podden. Nej, vi har ju pratat om det. Det har hänt några gånger förr. Men det är också, jag har ju också varit väldigt, väldigt, väldigt ledsen och har ju ångest varje gång det händer igen. För jag vill ju prygla mig själv och straffa mig själv för att jag är så korkad och så dum. Så jag gör det en gång till. Liksom. Alltså, man tänker, jag tänker så här varje gång. Nu ska jag aldrig mer... ta bort någonting och så går det 2 timmar och så har någonting riktigt hemskt hänt igen, så det är liksom, det är inte en chans. Jag har sån jävla otur bara. Men återigen, det är jättebra poddmaterial, så vi tackar Tobias för att du återigen har en härlig historia tell us. Jag måste också säga det att jag skulle gå upp nu, vi har käkat middag tillsammans och så skulle jag gå upp hit och podda, och hela kören då bara säger hälsa Tobias jättemycket, så att det är stora varma kärlekshälsningar från alla till dig härifrån Gran Canaria. Det är ju så att vi bor på då ett Sunwing-hotell. Mm.
Och för er som inte känner till Sunwing så är det ju då att det här är ett väldigt familjärt hotell. Mm. Och det är ju jättetrevligt, det är jättemycket barn och så. Och sen så har de då två maskotfigurer här som heter Lollo och Bernie. Och de här Lollo och Bernie, jag kände så här, de första dagarna, ja men det är lite gulligt att de här Lollo och Bernie dyker upp liksom. Sen har jag då råkat få rummet ovanpå den här knatteklubben. Så att... Så jag kan säga att typ 70 gånger om dagen så spelas den här låten. Nu ska du få höra här. Ja. Du fattar, Lollo och Bernie. Alltså hela tiden. Och då tänker jag så här, jag är här 2 veckor, jag klarar ju av det här. Men jag tänker då, de här människorna som jobbar i de här Lollo och Bernie-dräkterna, alltså att vecka efter vecka, dag ut och dag in, med samma entusiast gå upp på scenen och sjunga den här Lollo och Bernie. Alltså jag vet inte. Hur motiverar man sig själv? Fast tror du verkligen att de sjunger det med lika mycket inbjudelse varje gång? De måste vara aströtta på den där vet du, sången och ja, fast kostymerna. De fejkar ju. Ja. Det gör vi också. De fejkar, för de står ju här och skriker bara, alla barn, nu kommer vi igen, Lollo och Bernie. Det är samma entusiasm varenda gång. 7 gånger om dagen är det samma entusiasm. Och det är exakt samma jag som dig och mig. Det är fantastiskt. Alltså bara, här kommer han, Gabriel Fors för stora kören. Och så kommer du skuttan in, fast man vet att ligga i som maginfluensa en minut innan. The show must go on. Så är det liksom bara. Eller bara, plats på golvet för Tobias Karlsson och Carola i en cha-cha-cha. Där det var mycket värre bara, ja, då är det dags igen för Carola och Tobias att gå in på golvet. Ja, det var jävlig skillnad, den energin. Fast det är ju ändå skillnad, för att jag menar, för det första så älskar vi våra jobb. Mm. Och sen för det andra, det kanske de också gör, Lollo och Bernie, men vi gör det ju inte 7 gånger om dagen. För att jag menar, det här är lite Teletubbies-varningen. Du vet där att när Teletubbies, det bygger på att man ser programmet en gång och sen kommer det direkt på repris att man ska få se det en gång till. Mm. Och det är ju så det är här. Mm. Att de kör den här samma låt runt. Ja, fast barnen älskar ju Lollo och Bernie. Alltså mina brorsöner, de älskar dem. Alltså. Ja. Ja. Ja, det förstår jag. Barnen älskar det. Jag tänker bara mer av de som är Lollo och Bernie. Hur de känner. Jag har ju inte berättat det, men jag åker till Mexiko på tisdag. Ja. Tobias. Ja, till Tulum. Vad ska du göra där? Ja, men jag ska jobba och spela in lite filmer. Och så ska jag även passa på lite semester innan Let's Dance börjar i februari. Ska du vara med i Let's Dance? Ja, det vi kanske inte. Det får vi se. Det är inte klart än riktigt. Nu tror jag försvarar lite, men det sker. Okay. Men det börjar, oavsett så börjar Let's Dance i februari i alla fall. Så det är precis. Det här med i alla fall, så det är ju fantastiskt. Men det är ju underbart. Och då är det då ett adults only hotell. Då är det inga barn och inga Lollo och Bernie som är välkomna. Dessvärre, så att det blir ingen Lollo och Bernie-sång för mig. Vad härligt. Du vet det, Gabriel, den här veckan, den här helgen har jag haft, alltså, ibland så är det så här, de här poddtillfällena, tänker man så här, har det hänt den här veckan? Nej, men då är det så här, typ, då har det spilts på mattan liksom, det är den största händelsen den veckan. Och för den här helgen, ja, då är det så här att då liksom, ja, vi åkte upp till Åre då i onsdagskväll. Och torsdag, fredag, lördag, söndag så har det varit så här, alltså jag är så mätt på upplevelser och på intryck, så jag är helt så här bara, what? Alltså det är helt sjukt. Alltså vi har varit upp då i Åre och åkt skidor. Och så har vi firat, vet du det, en tjej som heter Sofie Fransén, hennes 50-årsdag där uppe. Och först bara på torsdagen och fredagen så skulle vi ta en massa bilder. Och vi började med att vi vinterbadade i en fors
mitt, jag och Magdalena Forsberg som, där vi pulsade genom snön först, typ så här, alltså genom metervis av snö, för att gå ner, ta av sig kläderna och så gå ner i det här vattnet och sänka sig ner och sitta under ytan så här i typ, ja, det kändes ungefär som 2 minuter, men jag tror det kan ha varit 7 sekunder, men det var så sjukt länge. Det kändes så jäkla häftigt, och efteråt var ju så adrenalinstinna och så. Alltså vi var så alltså, fyllda av energi i det där badet. Så man kanske borde göra det varje morgon bara för att vakna upp och verkligen få... Det var verkligen en rush inom hela kroppen. Det var helt sjukt alltså. Och så det var ingen bastu innan, utan det var liksom bara gå i kyla och sen så ner i kalla vattnet. Gå med, alltså med vinterkläder, alla underställ, ta av sig allting, naken, sätta sig ner i vattnet, ta på sig igen. Och så bara, det var helt sjukt, alltså så jäkla häftigt. Oh, wow. Och så snöar sig, stora flingor som gjorde det där, det var helt fantastiskt. Och sen efter det så åkte vi, gick vi ut och gick på turskidor. Jag hade aldrig gjort det förut, jag åkte på tur så här, inte med, alltså som längdskidor fast lite större, så man kan åka ut i som i vildmarken och åka. Så jäkla häftigt. Och hela den här dagen så var det så typ så här, det var liksom lite blåsigt, det var dålig sikt och så här, så man verkligen fick det betag riktigt så här i kinderna. Det var helt fantastiskt att bara få ut och vara verkligen... göra den här naturen med Magda som bara, hon älskar allt som har med natur att göra. Jag är ju inte helt lika mycket stor vän med naturen som Magda, men jag försöker i alla fall. Och det är sjukt spännande att vara ute med någon som verkligen brinner för det så mycket som hon gör. Jag älskar det så häftigt. Häftigt. Och så dagen efter då så ska vi gå och så hoppas jag att det ska bli lite bättre väder. Och enligt väderappen ska det spricka upp. Och så vaknar vi upp morgonen och så här jävla väderapp, alltså det är totalt igenmulet, det är så igen samma väder som dagen innan. Och så vi ska upp på toppen där på i Tegefjäll, ska vi upp någonting som heter Tyskhuvudet, och ja, vi åker upp i alla fall på skrejerna i alla fall så här. Och så när vi kommer upp på toppen så spricker det väl upp lite och blir klar blå himmel. Oh, alltså jäk, alltså då har vi också gått på turskidor upp på bergen, så vi har åkt lift upp ungefär så de sista kanske 100-150 meter, så alltså, går vi med turskidor upp skitbrant så här upp till toppen och prova stegjärn, gå med såna här stegjärn som upp på den här toppen på isen, så jäkla häftigt. Och på vägen ner skitsvårt, alltså på vägen upp var det skitjobbigt att gå, men på vägen ner så ska man liksom åka på såna här längdskidor typ fast neråt. Det går ju inte, det är skitsvårt att göra det. Så typ åka slalom fast med längdskivor liksom. Ja, du fattar ju själv. Det är ju skitsvårt att köra och åka i backe, ja, det går inte. Med längdskivor, ja. Så ett tag så gör jag sån här boklöv. Jag sätter liksom ut, istället för att ploga med skidor, sätter dem rakt utåt, kör huvudet in mellan benen och landar i snön som en struts. Med struts, och sen får jag ryggsäcken i huvudet och så bara, jag håller på att kvävas i snön. Jag får panik, jag bara, för du ska komma upp ur det här, jag får liksom ingen luft. Och så kommer jag upp till och helt yr så här, och helt flåsig och bara, allting bara rinner i snö överallt så här. Och då står det som typ en 3-åring så här, bredvid mig så här, bara, vad gör du? Ja, jag vet inte, det skär inte vad jag håller på med faktiskt. Det var helt jäkla dumt alltså. Ja, helt sjukt alltså. Lolo och Bernie. Lolo och Bernie. Och sen åkte vi upp lite längdskidor nere i Ullådalen. Och så vet du, förra året så var jag och Carola uppe i Åre. Och så bodde vi oss, vet du, för då var jag körde av hennes korsband på den här skotern. Och just sen det. Så bodde vi oss några fantastiska människor uppe som heter Jonas och Maria. Och sen så var jag uppe hos David Almen som har en fantastisk här timmerstuga på Tegefjället som ligger en bit bort, bara helt ute i vildmarken. Det är så jäkla fint. Så vi skulle få låna den och ta lite bilder uppe. Och så bjöd de på våfflor med crème fraîche och stenbitrom på. Och så lite champagne och vi bara mös skit mycket. Och så frågade jag, men hur går det med Alexander? För hans son var där med sina kompisar förra året från Gotland. Och jag och Kronan hade uppe, så det var skitkul med dem. Så det var, han är 20-25 år. Hur går det med Alexander då? Nej, men han är i Mexiko just nu. Jag bara, aha, var då någonstans? Jag är i Tulum. Men jag ska ju dit på tisdag. Hur sjukt. Vad är han liksom i Tulum? Så nu ska du hänga med honom? Ja, så ska jag träffa honom på tisdag. Jätteroligt. Jag bara, du kommer aldrig då. Jag kommer på tisdag till Mexiko. Det är så jäkla roligt.
Alltså det var väldigt kul. Gud, väldigt, väldigt roligt. En underbar, underbar, vilken underbar. Vilken liten värld ändå. Vad gör han i Mexiko då? Jobbar han där? Nej, det är bara det jag menar. De som var där igår, förra året på, med, från Gotland, som heter Oliver, och så ska vi bara där och myser och har semester, tror jag. Gud, så det var en smäckad dag liksom. Skithäftigt. Ja, det låter ju helt fantastiskt. Men du nämnde det här med väderappar. Kan inte vi stanna lite på det? Jo, det kan vi göra. För att det här med väderappar, alltså jag tänker så här, vad finns det mer i vårat samhälle där du kan lova någonting och sen blir det tvärtom och det blir inga konsekvenser? Nej. Det blir inga konsekvenser. Alltså finns det ingen liksom gräns för vad de här väderapparna får utlova och sen ändra sig? Nu om man tittar nu på väder på Gran Canaria, det ändrar sig för varje timme i de där väderapparna. Vad är det då för mening att ha en sån här app om de inte kan på något sätt ställa en prognos? Ja. Nej, men alltså det måste vara det lättaste jobbet i världen att vara meteorolog. Har man en tärning så kan man ju, ska vänsterna sprida. Det är bara så att slå. Det var sex, ja det blir sol, ett, snö. Som du säger, de behöver inte ta några konsekvenser av det. Eller de har sagt fel. Inga. Ingenting. Nej. Helt sjukt. Nej, jag tycker att det är så märkligt. Och sen också då när man jämför då olika väderappar. Om man jämför yr och till exempel BBC Weather, då kan det vara helt olika på samma ställe. Och jag menar, hur kan det vara det? De måste väl ha någon, alltså har de ingen kommunikation med varandra? Alltså jag fattar inte. Fast de varför jag... överhuvudtaget ja, vad sa du? Ursäkta, frös du nu? Nej, jag frös inte. Jag vet inte vad du skulle säga någonting. Vad skulle jag säga? Du var på väg att säga någonting. Så den där tystnaden som var, vem är det som gör det? Som är, någon tittar på varandra. Som var, ja. Jag trodde att bilden frös. Vi är på Zoom då, för er som undrar. Ja, nej men i alla fall, för att konstatera det här med väderappar då, att olika väderappar kan ge helt olika väder och det är ingen som behöver ta ansvar för någonting. Det måste vara ett fantastiskt yrke. Bara gå hem på dagen och säga, ja men idag så säger jag att det blir så här imorgon och sen så blir det inte det, då gör det ingenting. Nej, men inte ens när de är liksom i Stockholm nu klockan 12, då är det bara att titta ut så här, är det snö? Det är det. Och så bara säga att det blir snö, inte ens då kan det vara så. Då är det bara, här är sol och klar på himlen. Bara, nej det tror jag inte, för jag går ju som liksom, det är snårblåst och hellregn just nu, så det var ju inte så smart sagt. Nej, jättekonstigt. Kommer du ihåg TV Stockholm som fanns på 90-talet och början på 2000-talet? Lokal-TV för TV4, TV Stockholm. Nej, kommer jag inte ihåg. Ja, nej. De hade i alla fall en studio mitt emot Vasaparken. Och då så hade de en väderflicka där som var en gammal fotomodell, jättesnygg. Och då hade de gjort lite roligt då på fredagen. Då skulle hon då gå ut och spå vädret för helgen. Och på fredagen, det här var på våren, var det helt fantastiskt väder. Så hon gick ut i brudklänning och la sig i Vasaparken och sa att idag lördag, vilket då betyder att de spelade in det här en dag tidigare. Och det är också farligt att göra med väder. Man kan inte ge en väderprognos en dag tidigare. Så bara, god morgon alla tv-tittare. Idag lördag så är det strålande sol och jag ligger här ute i Vasaparken och det är fantastiskt. Och så tittar jag ut genom fönstret så alltså det snöar. Hela Stockholm är fullt av snö. Så där avslöjade de sig själva att då vädret på TV Stockholm spelades in i förtid. Liksom. Ja. Det är ju inte, var ju inte så troligt. Jag kommer aldrig glömma det. Nej, men det är bra. TV Stockholm, det finns inte kvar heller. Så att, okay, vad är det? Det finns inte kvar här. Verkligen. Ja. Men du, vad blir det för väder det blir på Kanarien imorgon då? Är det blåsigt eller är det sol och varmt? Eller? När vi kom hit så var det någon så här Sahara blåst. Så det kom massa skit från Sahara som blåste. Men nu har det varit lugnt. Och du vet, det är ju så öppet här också. Vi bor ju precis vid havet kanten. Och sen är det ju, finns ju inte massa öar och sånt i närheten. Utan det är bara öppet hav, liksom Atlanten. Så det är som att man är på en båt. Men det har varit så fint. Men nu skulle det nog kunna bli lite mera moln som kom in här framöver. Så att jag hoppas att det är fel. För jag vill gärna ha så här. Men det är jättevarmt. Du vet, det är så här, det är Miami varmt på kvällarna också. Typ så här 20 grader på kvällarna. Åh, gud vad skönt. Och det är ju underbart. Fantastiskt. Jag tror att, kommer ihåg, våran vän Pau tror jag har varit i Tulum nu.
Och hon skrev bara, här är allting dåligt nu. Det är så kallt, det finns bara ett eluttag på rummet och det är bara 15 grader på mamma. Ja, men alltså, Ilans problem. Alltså, det finns bara ett eluttag. Men stackars Pau. Alltså, vad fan är det som händer? Ja, det är det viktigaste när man är i Mexiko, att det finns flera eluttag. Ja. Jag har varit på 50-årsfest också uppe i Åre. Mm-hmm. Som sagt, Sofie Fransén är ju en ganska ny bekantskap, en ny vän till mig. Men hon har verkligen stormats in i mitt liv och tycker hon är helt fantastisk. Sofie är ju då vd för Eventyr, som är alltså Sveriges största, absolut största eventbolag. Just det. Och hon är så kul. Hon är alltså den person som har lurat mig flest gånger. Så här grundlurat. Hon har busringt 2 gånger. Första gången så ringde hon och sa att hon behövde en naprapat till kungen. För kungen har fått en frozen shoulder. Jag bara lämnar telefonen till Hasse Kastegren. Det var hovet som ringde och de skulle vara tvungna. För nu har kungen fått den här frozen shoulder igen. Och bara, jag gick på det till 100%. Alltså jag blev typ bara, fan, hovet ringde mig. Det är inte klokt det här. Ja. Och då var det Sofie. Och andra gången så var jag nere i Portugal. Och då ringde ju Carolina Karlsson från Expressen. Och skulle göra ett stort inslag eller ett stort uppslag om Elisabeth Höglund som fyller 70 år. Och hon ville ju fråga först bara om hur jag tyckte om Elisabeth så här. Och om hon, för Elisabeth nästan pratade väldigt mycket om min höft. Jag bara, okej, vad pratar om den för? Vad är det för höft hon pratar om? Jag har ingen aning. Och så slutar den här intervjun med att var du verkligen bara en platonisk relation ni hade, du och Elisabeth? Va? Vad säger du liksom? Det är klokt. Vad menar du att jag har legat med Elisabeth Höglund? Det är det du menar. Och igen. När jag lägger på sig. Jag är så irriterad på vad jävla kvällspress. Alltså, så jävla, och tillbaka till bordet och bara så jävla arg. Liksom. Nej, men då är det Sofie då igen. Som har ringt från Expressen. Så jävla kul. Men i alla fall, är det hennes grej att ringa runt och göra pranks? Ja, med folk? Hon älskar pranks. Alltså, hon är verkligen. Och så underfundig liksom. Och jag verkligen så här, nej men så jävla kul. Och riktigt bra vänskapskrets också, familj, helt magisk. Så vi hade silent disco, vi lekte celebrity, vi hade dance battles, vi spelade Uno på den här, vet du, 2 dagar i rad nu här. Och jag hade afterskier och det var en med andra och luncher och det var jättemysigt. Naturligtvis med avstånd i de här tiderna, men det var väldigt, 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 väldigt trevligt. Så att, och persisk dans och det var bra. Oj. Men det var det sjukt som jag hade henne till bordet så här, på hennes middag. Och då så stod det så här, jag hade Maria D till höger. Och då stod det så här på lappen så här, Fiffi stod det så här på hennes lapp. Så jag bara, va? Vad ironiskt att jag fick Fiffi till bordet. Det tycker jag inte ens om. Men så var det Sofie. Så det var, det blev ju väldigt, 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 väldigt bra. Alltså, du är ju rolig. Mm. Oh, kära värld. Ja. Ha, är det dags för listan eller? Ja, jag skulle faktiskt, innan jag går på listan skulle jag faktiskt vilja bara rekommendera en serie jag sett på Netflix. Så jag är inte helt klar med den, men jag tycker den är sjukt spännande. Och det heter Clickbait. Har du sett den? Nej, men jag har sett att den finns där, men jag vet inte vad den handlar om, så berätta. Alltså, så fruktansvärt spännande. Jag tycker den är så bra, alltså början, alltså till själva storyn är så bra. För att det är, handlar om en familj. Och en bror och en syster. Och det är en födelsedagsfest för mamman en kväll. Och då blir den här systern och brodern osams. Och det är tydligen en ganska så frekvent förekommande. Och så att systern åker därifrån. Och sen så dagen efter så läggs det upp en film på den här brodern. Där han sitter typ som han är kidnappad typ hos terrorister. Och håller upp så här lappar där står så här. Om den här videon får 5 miljoner views så dör jag. Så här, jag har våldtagit kvinnor, jag har dödat en kvinna, så också 2-3 sådana lappar. Och så bara klicka på så här, sen där vet du, den där views räknar bara rasslar till så, här, så blir det ju 5000 views eller 5 miljoner views med det. Och sen är det bara hur det blev så, om det vad som har hänt så här. Det är så jäkla spännande. Och han brodern är han som har spelat huvudrollen i Entourage.
Har du sett Entourage? Absolut, absolut. Men en verkligen sevärd serie. Och det är 8 delar, en miniserie. Så att, skulle jag verkligen rekommendera. Vad kul, då bränner man det på en kväll kanske. Eller på, typ, en helg typ. I alla fall. Underbart. Vad kul, clickbait. Då ska vi definitivt se den. Är det dags för listan? Här kommer den. Veckans lista. Tobias, veckans lista. Ja, vad ska vi lista den här veckan? Ja, men vi ska lista 3 kurser vi gärna skulle vilja ta under våren. Mm-hmm. Det är lite spännande det här med kurser. För att jag menar, nu börjar det bli dags att anmäla sig då. Jag tänker då, men vissa grejer kan man göra digitalt och vissa kan man ju då ses och göra tillsammans. Jag kollade lite grann på så här annorlunda kurser som finns i Sverige. Visste du till exempel att man kan gå en kurs i ölbryggning och fermentering? Du som tycker om öl? Jag älskar ju öl. Trevligt, och fermentering. Eller? Allting som är ruttet älskar jag ju naturligtvis. Så det är ju perfekt. En kurs i Harry Potter och hans världar. Det borde jag gå faktiskt, för jag kan ingenting om Harry Potter. Alltså på riktigt, kan ingenting. Inte jag heller. Fotboll, kultur och samhälle. Det tycker jag är intressant då. Man får lära sig om liksom hela kulturen runt fotboll. Det här att man hänger på Gröna Jägare efter en Hammarby-match. Och liksom... Ramsorna kanske. Det där har jag aldrig fattat. Nej. Aldrig fattar den grejen. De har alla samma mamma. Alla samma mamma. Jag tog grundkursen förra året. Och där börjar så. Man lär sig deras ramser och så. Okay. På bankomöter. Ja. Så här. Men det roligaste av allihopa, det är ändå skolmusikal. Det här tänkte jag, det här passar ju verkligen till det. Då får du lära dig alltså hur du ska då sätta upp en skolmusikal. De utgår ifrån serien Gli. Och sen så har de då byggt en hel kurs från detta. Ja, fantastiskt. Ja. Får jag flika in bara, alltså, apropå det, jag tänkte på att det är alltså yngre barn som går och gör en skolmusikalkurs, tänker jag. Eller hur? Eller? Nej, det här var för 17-åringar, tror jag. Ja, okej. Okay. Jag tänkte komma på en sak som hände nu i året. Då var det en bekant som hade varit uppe i Klarälvsbacken så här. Och så hade han åkt i sån här, det finns en tid, en bana som man kan ta tid på att åka ner så här. Så man kan, det som får mest, det som får vinner det, får då på pris, alltså varje dag. Där. Ja, en slalombana så, typ. Ja, precis. Så är på eftermiddagen så är de lite på en afterskin då, så här, så, och så sa den andra, hans polare, så här, ska du gå hem då? Bara, nej, men det är prisutdelning snart. Så här. Vadå prisutdelning? Ja, men det är prisutdelning på den här slalomtävlingen som jag gjorde eftermiddags. Ja, men skit i det, spelar ingen roll. Du kan du gå hem nu. Nej, jag vet inte. Nej, och så går det ett tag till och så, här, så blir det så här. Ja, då är det dags för prisutdelning då. Ja, på tredje plats har vi då Alma, 7 år. Och så andra plats, Thomas, 10 år. Och hans polare var så här, bara, du reser dig inte upp. Det var ju som slagit barn i deras tävlingar. Så han bara satt kvar så här, ja, Johan Tjofsjevsko, ja. Bara, du reser dig inte upp och tar den medaljen åt barnen. Då var det med i en barntävling. Men han vann. Han bara, jag ska ha mitt pris. Det var ett paket Hubba Bubba. Alltså, det var en liten parentes. Ja, det var roligt, väldigt roligt. Okej, vilka kurser vill du gå i vår, Tobias? Jag skulle vilja gå, tror du dig, men skulle faktiskt vilja gå en Argentine Tango-kurs. Oh my god, kan inte du det? Nej, men alltså jag skulle bara vilja bli så här riktigt bra på argentinsk tango. Alltså jag kan läsa tango så här, men alltså jag skulle bara vilja ha ännu mer så här, den här känslan de har att dansa argentinsk tango. Jag tycker det är en sån fruktansvärt bra och häftig dans. Och vad är det för skillnad på argentinsk tango och annan tango? Ja, men det är tysk tango, finns det ju också. Och den är mer, lite mer så här nazistiskt, lite mer så här, bara gå plöja igenom så här. Det är bara staccato rakt fram, bara så här. Argentinsk tango är mycket mer sensuell, och det är mer så här, man hänger på varandra och smeker på varandras ben och sånt här. Och så finns det ju finsk tango. Ja, hur är den då? Kniven i ryggen, och så kör man bara liksom.
Ja, niven. Mm. Så att, det ska vi göra faktiskt. Ja. En liten argentinsk tangokurs. Finns det någon i Sverige som är väldigt duktig på det här, eller? Det finns det, absolut. Alltså, jag skulle vilja åka till Argentina och verkligen hitta någon som är riktigt så här. Som kom ihåg när jag var på Kuba för några år sedan och verkligen fick dansa så här rumba och cha-cha med riktiga dansare som hade uppfunnit dans. Det skulle vara kul att göra det med det här också. Mm. Men du ska ju till Mexiko, det är ganska nära i alla fall. Du kan ju åka över en dag. Arriba! Precis. Jaha, jo, jag skulle ju då kunna säga spanska igen, men jag har gett upp det, så den skiter vi, den stryker vi över. Men någonting som jag verkligen skulle vilja göra, det är att lära mig att dreja. Det tycker jag verkar så kul. På riktigt, Tobias. Jag har en kompis på Mallorca som går på drejning en gång i veckan. Uh-huh. Och han tycker att det är fantastiskt. Han har fått vänner för livet på den här drejningskursen. Det kanske är nya tider. Jag tänker så här att drejningskurser, då är man 84 år och heter Rosmarie liksom. Alltså det är så här. Nej, men jag tror att det är något nytt. Och jag tror framförallt i HBTQ-världen så har det blivit lite hett att dreja. Mm. Det är något nytt nu. Mm. Det är det man får skapa med händerna liksom. Det är vi bra på. Man kanske kan inte din sambo göra en sån kurs och bara dreja med dig, Jan. Det är kul. Dreja med dig. Faktiskt. Eller då. Ja, jag skulle i alla fall vilja gå en matlagningskurs. Och jag har hittat en nu så här som vi på här på med Paul Svensson. Han som tar gammal mat och gör till riktiga ny måltider. Mat. Ja, precis. Tar gammal mat och gör till ny mat. Jäkla bra. Ja. Det tänkte jag kunde vara spännande. Att det är både hållbart och att man faktiskt lär sig laga mat på riktigt. Jag tänker så att det måste vara så ganska kort startsträcka, tänker jag. För man kan ju liksom laga lite. Jag tror att det bara skulle vara så lätt att bli mycket, mycket bättre med så små medel, tänker jag. Mm. Att man vet hur man kokar potatis. Alltså, om jag visste det så hade jag gjort det oftare, liksom. Eller koka ris. Och så, det hade varit mycket lättare att laga mat då, om jag hade kunnat det. Baskunskaper. Mm. Kanske du kan, när du får bort den där fläcken sen, så kanske du kan återvända såsen i mattan och göra något jättesmarrigt av. Du har både röd och gul sås där. Det går ju säkert att göra en trerätter, sa du där. Kanske bara doppa bröd i fläcken så här. Bara, fast det finns ju en poäng i det här som står i kylen som man liksom inte vet vad man ska göra med. Och så, om man bara kunde trolla och göra något härligt av det. Fast det är fantastiskt. Jag tänker ofta på det här, vet du, du är vad du äter, heter den där, du här är ditt kylskåp, vad heter de här programmen. Och de öppnade dörren varje gång, så slog du en mandarin och ett paket batterier. Och så gjorde de liksom Biff Rydberg av det här, det är helt sjukt. Fantastiskt. Alkaliska batterier och lite mandarin. Kommer långt på det. Fick köpa in en äggula bara, så var det klart på toppen, så var det klart. Det är Friberg. Sätter batteriet på kon, så är den färdig liksom. Det är underbart. Biff alla Rydberg heter det där. Så Biff alla Kali batterier blir Rydberg. Exakt. Visst. Gud. Ja, okej. Okay. Min andra plats. Jag har ju en dröm om att skaffa båt. Det är ju någonting jag vill göra. Och jag tänker nu, ju mera jag är på Mallorca så känner jag liksom att man måste ju utnyttja vattnet som är runt ön. Mm. Man måste ju kunna få se Mallorca från vattnet. Bara tänk att dra ut så här över helgen och sova i båten. Så att jag känner att skepparexamen, det är ju verkligen någonting som jag borde ta. Tror att jag skulle göra mig bra, eller? Babord och styrbord, och sen så går vi därifrån. Du är ju så gullig, så här, sjöbatroshatt. Alltså, vi hade det på den här kryssningen vid Medelhavet. Du var ju så fin det. Ja. Och det är bara så spännande. Ibland så blir jag så glad, för jag tänker så här, nu känner jag Gabriel så här. Och då kommer alltid någon sån här oväntad boll från höger. Bara så här, du ska bli liksom, du ska skeppa examen. Bara, what? Alltså. Men var det så oväntat? Ja, det var. Vi har väl pratat om båt förut?
Du har varit ute på en båt en gång. Har det varit han med han kriminella som hade fotboja? Det är en gång det var det. Och så, det var den enda gången som jag hört det nämna båt. Alltså. Jag fick mer smak. Jag fick mer smak. Mer är sjö eller hav på tyska. Ja, så är det med. Ja. Ja, ah, vad roligt. Ja, ah, men i alla fall, jag tror att det kan vara fantastiskt. Och det är bara att det känns så här, jag vill ju kunna det nu. Det känns lite jobbigt där att sätta sig, men man, någon gång måste man ju ta tag i det. Och sen så har man ju en frihet då kan man åka ut på Medelhavet sen och göra i stort sett vad man vill. Så skepparexamen, yes, that's the shit. Är bra. Jag vill då ta mina nyvunna intressen inom foto och så här, filmediting och sånt och ta det vidare och bli bättre på det. Jag skulle vilja ha en fotokurs. Photoshop, Premiere Pro, After Effects, alla de där skulle jag vilja lära mig så jag kan, igen, att man har så mycket kunskap så man kan liksom med lätta medel jobba mycket lättare i det här. Det skulle jag verkligen vilja göra. Alltså, och det, egentligen, jag vet ju att det finns kurser att ta i de här programmen. Så det är bara att ta tiden och verkligen göra det. Det handlar inte om att jag ska ta en kurs kanske. För det finns ju på YouTube sjukt mycket och även i programmen. Så att det skulle bara vara så mycket lättare att man hade lite grundkunskaper i de här programmen. Mm. Faktiskt. Väldigt bra idé. Och som sagt, så användbart. Verkligen. På alla sätt och vis. Du, nu väljer jag en kurs som egentligen är så långt ifrån allt jag är intresserad av. Men som jag inser att jag borde ha mera kunskap i. Och det är en aktiekurs. En basic aktiekurs. Alltså jag tänker så här, om det ska fortsätta med pandemier fram och tillbaka, då måste man hitta ett alternativt sätt att tjäna pengar på. Och då tänker jag att om man börjar då investera 100 kronor i en aktie, så kanske den här växer. Och är det då att du har lite koll, så kanske man helt plötsligt kan få en liten portfölj liksom. Ja. Men det är ju så sablans tråkigt. Så att jag tänker, finns det någon som kan liksom hotta upp en sån här aktiekurs med lite... Jag vet inte, kanske en kombination aktie- och danskurs. Att man liksom kallar liksom varje steg för fermenta. Vad finns det? Är Refad El Said, är han kvar fortfarande? Håller han på fortfarande med aktier? Ja, han håller på. Han var stor förr i tiden. Ebbe Karlsson-affären har hållit på. Det var ju alla på aktier. Det. Ja, allihopa. Ja, men det var smart. Jag tror du ska fråga Thomas Benstem. Han är sjukt duktig på aktier numera, tror jag. Han har börjat daytrada. Är han? Ja, han är asduktig. Han hänger jag gärna mer med. Ja, precis. Och en kille som heter Erik också, känner jag också, som har sjukt duktig på aktier. Han kommer med så här tips jämt. Men jag har ju sagt att jag ska aldrig mer gå in i den jävla Avanza-appen. Jag blir tokig. Jag blir så här, bara, nej, jag orkar inte. Det blir som en drog liksom, att man ska hålla på och... Ska man göra det på det, ska man verkligen ha tid att göra det. Verkligen göra det varje dag. Det går inte att hålla på lite då och då dutta. Det går ju inte. Nej. Ja, men det var kul. Men det vore bra att kunna det. Och kombinationen av dans och aktier, det vore ju kul också. Att man dansade aktier liksom. Nu gick A upp, 1, 2, 3. Nu gick B upp, 3, 2, 4, 7, 8. Titta. Sen kan du det där sen. Liksom. Argentins aktietango. Nasdaq och Dow Jones. Är det inte så det heter? Vi kanske ska göra en aktiepodd. Kan vi ha det, göra en sån jingel? Så bara Nasdaq, Nasdaq, Nasdaq. Fantastiskt. Ja, okej. Okay. Ska vi runda av det här nu då, eller Tobias? Det ska vi göra. Hur ska vi runda av idag, tycker du? Jag vet inte. Ska vi köra lite Lolo Burn igen då? För de som har glömt bort låten kanske vill höra den igen. Jag tycker vi ska göra. Så man kan sjunga med nästa gång man kommer ner på Sandvinghotellet nere på Kanarieöarna. Exakt. Det är bra. Okej. Men tack för en fantastisk podd och ha en underbar vecka. Och så säger vi bara hej då.
Tobias och Gabriel. Det här var en produktion ifrån Pod Agency.